God morgon från Paretodesken måndagen den 15 juni. USA-börserna stängde till slut på plus i fredags. Vi hade ju ett kraftigt fall på börserna i torsdags, men fredagen återhämtade sig börserna och stängde till slut på plus. Och vi har ju sett flera positiva inslag i den ekonomiska aktiviteten i USA som tyder på att vi börjar se en vändning från botten i april. Men det är ju långt ifrån över och dessutom så börjar många oroa sig för en andra smittvåg. Och i Peking under helgen så har nya fall registrerats och de har inte haft några nya fall på 50 dagar, men nu har alltså nya fall registrerats i Peking, vilket såklart oroar många. Och det oroar även den asiatiska börsen. Asiatiska börserna faller nu under morgonen och även här i Sverige väntar Stockholmsbörsen att öppna upp på minus. Vad har hänt annars idag då? Jo, vi har fått försäljningssiffror från H&M och försäljningen minskade med 50% i andra kvartalet. Men det här var väntat och till och med lite bättre än väntat. Förväntat var ett försäljningstapp på 52%. H&M redovisar även försäljningen för de två första veckorna i juni. Och då ser det betydligt bättre ut. Då föll försäljningen endast med 30%. Så en liten vändning där alltså. Här på Pareto idag så har vi pratat en del olja på morgonmötet. Så jag tänkte att vi kunde prata om olja versus cleantech. För Johan Spets, du täcker båda sektorerna. Hur står sig oljebolagen nu med det här oljeraset vi har sett under våren? Ja, det var en väldigt dramatisk period där mars-april med kraftigt fallande oljepriser och många bolag i sektorn hade ju en tuff period kursmässigt, helt klart. Sen har ju oljan kommit tillbaka kanske lite snabbare än många förväntade sig, inklusive oss faktiskt. Så att många oljebolagen har ju gått starkt sen dess. Sen har vi vissa som har laggat efter lite som vi vill trycka lite extra på i nuvarande miljö. Och IPC är ju ett sånt bolag exempelvis som inte riktigt har hängt med i oljeprisåterhämtningen. Men generellt är ju sektorn nu på betydligt stabilare grund än vad det såg ut bara för 2 månader sedan. Och du lyfte African Oil på morgonmötet. Är det också ett exempel på ett bolag som inte hunnit med? Ja, rent kursmässigt så har ju den inte riktigt återhämtat sig i linje med sektorn hittills efter oljeprisfallet. Där tror vi ju mer kanske på att det är vissa bolagsspecifika aspekter som tynger aktien lite. Så vi publicerar ju en längre rapport på caset idag där vi går igenom lite mer i detalj vad bolaget står, framförallt i relation till förvärvet man har gjort nyligen i Nigeria. Mm. Man köper producerande tillgångar, väldigt starka kassaflöden, men har fått stretcha sig lite för att kunna genomföra det här förvärvet. Man har tagit på sig en hel del skuld som man behöver hantera i det korta perspektivet. Då. Mm. Så lite sådana aspekter som spelar in där. Men vi tror ju att marknadens oro är överdriven kring de bitarna. Så att i något läge så börjar Africa Oil också återhämta sig mer med sektorn. Vi tror ju att oljepriset kommer fortsätta i en positiv riktning här. Kanske inte lika kraftigt och snabbt som vi har sett de senaste 2 månaderna. Nej, det följer ju tillbaka lite under morgonen, men ni tror ändå på långsiktigt positiv trend uppåt i oljan. Ja, vi har ju $32 för Brent i snitt i år och $50 nästa år. Så att där tror vi på fortsatt stabilare marknad kommande år då. Även om som sagt ingen dramatisk uppgång. Nej. Kanske. Men det känns ändå som att cleantech är det bästa bettet på längre sikt. Alla vill ha cleantechbolag, men om vi säger en kortare sikt, säg under ett år, tycker du ändå att oljebolagen ser intressantare ut då? Ja, som sektor så kan det vara på ett sätt lättare att säga att oljemarknaden bör fortsätta återhämta sig så att hela den sektorn bör få lite positivare momentum kommande år. Sen finns det ju fortsatt på cleantech-sidan den här strukturella megatrenden in i den sektorn som gör att det är klart det kommer ju fortsätta och kommer ju inte avstanna på grund av nuvarande pandemisituation, utan kanske snarare då att olika stödpaket och så kommer fokusera på den övergången ännu mer från traditionell energi till förnybar energi då. Men där är det ju lite mer så att man får titta på enskilda bolag tror jag, snarare än att kunna säga att hela sektorn kommer gå starkt nödvändigtvis, för det finns fortfarande ganska stora skillnader mellan bolagen i sektorn. Okej, varför du gillar ju Minesto och Acelio bland annat? Ja, absolut. Och där är ju bolag som både Acelio och Minesto är ju bolag där vi har väldigt tydliga bolagsspecifika triggers under kommande år. Så jag tror i cleantech förnybar energi är det fortfarande viktigt att titta på varje enskilt bolag, vad de har på gång närmsta året, snarare än kanske tro på en allmän
sektorrörelse, mm. även om det finns en stark strukturell trend där såklart. Precis. Ja, spännande. Tack så mycket, Johan. Ja,